banksystem och så stjärna. Problem Norrland, slaveri, handelsbång. Arvid Lindman, Bergburg, Wallenberg, Demiurg. Svea rike en gång var, men kavajen blev för trång. Nobel, kommunism, Palmedutt, jo men visst. Kompaniet gick bra hos indiska såklart. Titanic, guldreserv, storbolagsförvärv. Ivar Kryger, Paris, en lukrativ start. Men vem tände elden? Det var inte du och det var inte jag. Så vem tände elden som vi försöker att släcka varje dag? Esse, någon vidder i guldtelefoner, Deni Myrdal, Margaret Sanger, Planned Parenthood. Lenin, bolsjevik, Henry Ford, börspanik, Rockefeller, Trotsky, Stockholmskludd. Aschberg, Lenin, kommunistisk förgrening, Ivar Thordgrey, Astrid Lindgren, vilken grej! IG Farben, heroin, Raoul Garin, guldflin, sockerbeta, ras, biologiskt stå hej. Men vem tände elden? Det var inte du och det var inte jag. Så vem tände elden som vi försöker att släcka varje dag? Hollywood, propaganda, Gotlands Karlsson, svensk anda, Saltsjöbaden, Backes, början och slut. Greta Garbo, Ingrid Bergman, Sverige bygger högsta standard. Eriksson, avlyssningsinstitut. Carl Gerhard, Evert Taube och några andra som såg Psyop, Stay Behind, egen milis. Bofors, Carl Gustav, klirr i kassan av att rusta. Lobbyismen rasar hårt, världskrig. Men vem tände elden? Det var inte du och det var inte jag. Så vem tände elden som vi försöker att släcka varje dag? CIA utsparkad av JFK, låset i Suez, kontrollerad handelstes. Terrorism, Stockholms byråkratisk globalism, Mossad, KGB, Jan Guillou, IB, Red Beam Media, SVT, Leif GW, Geir, Doris Hopp, LVU. Vem tände elden? Det var inte du. Försöker att släcka varje dag. Olofsson, Norrmalmstorg, medias egna playboy, charterresor, frosseri, Åbergs knaseri. U137, perestrojkan kommer nu. Björn och Benny, Björnborg, Olof Palme, landssorg. Sydafrika, Saab, JAS, egen nyttan i extas. Swedbank, BlackRock, Nasdaq, SEB, Trump, Putin, Xi Jinping, operation med sting. Luftsloppet sprängs, nu i bitar kan du.